Putte gick till anfall utan vett och utan sans. Trodde nog att kriget skulle vinnas som en dans. Men när ryska stridsvagnar förvandlades till skrot visade Ukraina att de kunde stå emot. Säkrast då att bomba sönder skolor på distans och att hävda segrar som om fakta inte fanns. Efter 10 veckor så har kriget gått i stå. Putte har förlorat det han kanske ville nå. Tvärt emot hans önskan kryper NATO in på skinnet. Därför vill han påminna befolkningen om minnet av hur Stalin vann över sin forna bundsförvant, så de inte tror att Putte är en dilettant. Hur det går vet ingen, men man kanske kan förstå att det nog lär dröja innan någon törs lita på det som kommer utifrån den ryska ordfabriken. Den som trott på Putte lär vara omåttligt besviken. Inte för en livstidspresidenten knuffats bort kan det bli en ändring, måtte tiden dit bli kort.